Ja, som ni vet så har Monique tittat lite på hur vi ska marknadsföra veckans kortvaror. Då så. Ja. Då börjar vi med leverpastej. Som jag håller i. Och så jag i röda tights. Havrefras 19,90. Och så lilla jag igen med dammsugaren. Ja. Stig och jag tycker i alla fall att den här kampanjen väcker lust. Jag köper lust.